Det är kvartsfinalet ikväll mot Jämtland. Thomas Massamba, äntligen är slutspel här. Hur går tankarna? Ja, det är skönt med slutspel. Jag menar, jag är gammal räv nu, så nu är det roliga att börja. Möta Jämtland då. Vi har fyra raka mot dem i grundserien. Vad betyder det nu? Ingenting eller allt? Absolut ingenting. Det är 0-0 nu. Jämtland är ett väldigt bra lag. Offensivt, och de har Luleå Soning, Adam Rönnqvist, som kommer vara tuff att möta. Sen har de ju Myers och RCI. De har väldigt bra lag offensivt och spelar väldigt högt tempo. Vad har varit nyckeln till att besegra dem tidigare under säsongen? Försvaret. Man måste spela försvar. Man måste matcha upp deras fart och stoppa deras fast break. De är ett lag som lever på snabba uppspel. Vad kan vi förvänta oss av Thomas Massamba nu när det är slutspel då? En gammal räv, säger du? Vi får se. Jag gör det laget behöver. Och, jag har fem matcher, det bästa av fem matcher. Jag kommer försöka plocka upp vad som behövs under den här serien, så får vi se. Säsongen är stort än så länge. Skulle du sammanfatta den? Vad går vi in med för känsla i det här slutspelet? Måste vara ärlig och säga att vi är inte så rutinerade. Våra importer så rutinerade när kommer till slutspel. Det kommer vara deras första match, vissa av dem här. Och nervositeten kommer vara hög. Men jag tror vi har tränat, vi vet ungefär vad vi ska göra. Vi har en gameplan, vi måste bara följa en gameplan nästan till 100% för att komma ut med en seger. Och de har fått tillbaks Evaris från Ganja nu också. Det är lite annorlunda lag än vad vi sett tidigare. Nu har de har tre ganska stora killar nu. Artig och in, Andrew Smith, Evaris från Ganja. Hur hanterar vi det? Bara försöka följa gameplan. Jag menar, nu har de tre helt olika big guys. De har en som är väldigt bra på low post, och en Smith är väldigt bra på cutta L-loops. Sen har du RT som är väldigt smart spelare, erfaren spelare som brukar poppa, läsa väldigt, också duktig på passningsspelet. Så de kommer vara tuffa, men vi som byter så mycket, så det kommer vara tuff matchup för oss. Tack ska du ha.